Allez, mid, mid, mid. Oh my god. Jag dör den, men jag dog. Han dör inte, han dör inte. Jag spånar fan 15 mil från den. Mm, det är det som är sugigt. Fuck. Va? Du måste på. Är han? Nej, de måste ha 175. Jag kom alla, jag kunde få en fan quadruppel. Kan man levela sin vapen så man inte har det levela jävla... I senigt AK? Ja. Nej, alltså det går inte. De har verkligen koll på det. Jag borde bara... Nej, jag har den. Nej, men det försvann. Holy point. Vi måste ha Lucky nu, vi måste ha Lucky spawn. De får inte få 175 bara. Nej. Åh, oh, nej! Okay. Eller? Jag är typ på den nu. Hinner någon till den? Den är i mitten, ja, va? Jag är på den, oh my god! Nice, han fick... De kommer tre stycken från high ground och in på sidan på vänster, tror jag. Jag sitter ju på den. Kötta ult, sen på sista pointen här nu. Ja. Oh my god, jag en är på high ground, en på high ground. En kommer bakom er, en kommer bakom er, tror jag. Flera bakom. Jag har fall. High ground, typ lugnt, jag behöver hjälp point. Ja, jag kommer. Jag är reviver. 20% till revive. Stå inte alla där inne, boys. Det kommer inte fungera. Det är bara en grenade. Jag satt en grej på honom. Oh my god. Men vi leder. Jag gömmer mig här. Det är en på point. Ja, han är låg. Jag kan rusha in på honom. En nere i underground. Två nere i underground. Nej, han... En till kvar. En i underground. 161. Vi måste ha tur nu. En ny point nu. Ja, ny point. Kolla. Oh, den är mid. Jag spånar bredvid. Den är där borta. Jag är 30 yards ifrån. Jag är på den. Jag är på den också. Jag är med. Jag behöver heal. Har vi heal packs här eller? Nej. Jag reggar dig vid balen här. Jag poppar ulti. Jag stänger för den här. Och det var en här. Åh, nej. Yes! Ägda. Vad gött. Kan man levla vapnen nu eller? 36 kills! Det var taggat. Let's go! Turbo. Okej. Det är med kniven. Tre stycken bara. Ja. Jag håller dem. Två upp i tornet. Deactivator, den kommer spåna antagligen mot deras spån, för vi leder. En är uppe i tornet. Oj, oh, oh, det spånar mitt på mig! Jag har hittat mönstret. Jag rättar det. Nej, de är på mig. Jag går och löser han i tornet, okej? Jag tror inte den kan skjuta till dit, eller? Fan, kan jag inte gå upp i tornet då? Jag är en sån grej. Alltså, det är sån otur. Vad är det för otur jag har? Helt seriöst. Jag får döda tre med tjockan. Tjockan är helt sope. Håll mig, jag måste fan ändra keybindings här alltså. G går inte. Du dör, Lucas, du dör. De håller på att ställa. Åh, stycken där ute. Ja, en död. Jag dör någon som alla. Jag överlevde. Tre, fyra pers där ute igen nu, på samma ställe. Ja, jag tror ni kommer spåna på andra sidan mappen nu. Börja springa dit. Ja. Och så får de den att ta en del spån. Men vi kommer bara döda dem direkt. Jag har den. Turbo på sprinet knivar upp. Jag försöker, men det är fan dörr. Nej, ge dem en lång spån. I'm empty
Oh my god, den är uppe i tornet, det var råttan alltså. En rat uppe i tornet. Så det här spelet är svinkul. En uppe i tornet. Haha, nice. Jag sköter faktiskt. Fist tanke. Den är mid, den är mid. Ah, det där var dumt. Han hade ulti. Oh my god, han gled in i han. En uppe i tower. Bra. Han dog fan i luften. Oh my god. Fan, är det en contester fortfarande? Tack gode gud, det är någon som har rädda mig där på mörket typ. Så här, ett på han var ovanför honom. Jävlar vad lost jag är alltså. Ulti. Han har ulti på point. Exoskeleton ulti. Jag kommer med svinfet ult nu alltså. Nej, jag fick nästa koden med kniven alltså. Fuck alltså, du kommer snowplay för game alltså. Fuck. Oh my god, han är låg till XR Shadow där inne. Och någon dödade med nöjden 2! Jag såg den nöjden när jag var död, kurke, alltså den bara... 152 den captures. Jag måste... Jag vill köra... Jag vill chilla lite nu alltså, dina fingrar. Farma för mycket XR över så. Åh... Ja, det är jag, kolla här nu! Ja. Kolla här nu, jag springer in i trappen alltså, kolla på det här. Du vet, trappen är bra på ett sätt för att